Livar, vi får bara vänta i vägen här. Ja. Du skulle färra om det indiska havet nu, det skulle vara tur nummer 2. Det är avlöst, kan det säga? Det är avlöst, ja. Vi tar då en båt som vi skulle färra vid och ta båten har så just en tur nu i januari månad om Sordatlanten. Och dessvärre så tar man inte spalt i båten. Då kommer ju också kjell väver och båten kappar runt och innanför där och kabinen där som man svävar i och har fylltes vid check och båten kappar sig uppåt själv så tar man tro med. Så rymmer man med ja, man rymmer en gombåt. Och tar kom så att väl för att och blir så upptäckta av en farmanskip. Så stod vi knappt igen här att vi tar ett ångbåt så det betyder så det att turen i sommar han vill från ångon. Hur överska det till att alltså att turen vill ångon men att det går som att han måste rymma båten? Ja, jag själv pröva att ta första turen att rymma av båten. Det var ganska inte lika dramatisk omstånd att vi miste rådet här. Så jag vet nog glömde hur jag har haft det. Det var nästan kommande två som Atlanterhavet och så det är öle smöjt för dagar. Hur har du haft det? Jag har haft det förhärligt ringt. Jag tog så vi skibarna och det var inte gott lä. Så det första det andra natt. Det är öle harst där. Och i sånt att ja. Båten kostar några pengar till honom så det var också torsk till honom fortsätta. Men ja, det är öle harst där att man ska rymma båten så lös. Men för det så är det något som är backkast. Ja. Vad så? Ja, men så får man bara till nästa. Det är inte att sätta sig ner att gråta. Det är inte det. Så man bara för 1000 ja, nästa möjliga. Det är Sordatland så att det nu eller hur? Ja. Jag provade det först om Sordatlanten och vi Liven Brown, tas med över vid Nordatlanten. Och han är så i halt vid att göra en båt nu som vi lever kanske i augustmånad. Och det är här som jag att släppa vi. Okej, det är också en kappcykling eller så då? Ja, det var en kappräckning rockning vi. Meningen är att det ska vara 30 båtar. Och två av Hinnebergbåtarna till ösnen två skipar som är också ja väl in i det här räckning tar jag provat ofta nu och har näcka urslut av vissa och livet nu så det är näcka urslut av vissa så det blir väldigt spännande hvis det blir aktuellt att alla klarar att möta upp till tiden här och så det blir att för näkta största innanför havräkning närvarande. Så det blir väldigt stolt att vara en parst av det. Trönder, du har ju sett vid Säcklon om när ödlöv? Ja, det flesta övrigt, ja. Vad kväll du med sig kappräkvarna? Ja, så jag har alltid till att jag så lärs att när man är i sjön så jag brukar säga att jag står med rosenägg faktiskt. Jag sliter så mycket, men jag vet om att det här som han säger att hvis man inte når fram det är också affär om Kyrrehavet, han nådde vi helt inte fram. Man har lagt såna gorsk och yta och så är det lyckat att sista som är rätt. Det är ju öjliga kjelt. Men Livar, vad är det vis ner att räkva? Alltså, ta med begynte det så vi först kom kappröre och jag sa han också kött att i hej hoar alltså ut av hav jag räkva upp i hav och angeland så tja och vi är fullkomligt väck från civilisationen alltså. Nästan som en hållbäck och ja, det är och att det är spännande och det är harst och man utsätter sig själv för det ganska nekvan lost som alltså som vanliga folk inte ganska klara och det är också gott att veta att man klarar det just nu. Är det att det går på? Alltså partvis och det är ett äventyr. Det är det. Det är spännande. Men det är räckva. Vi är ju förbundet vid att vara också sträva. Så hvis du kan kappra så är det öliga sträva. Klarar du något som att stå att det fysiska trust i bors hötten en månad eller mer skulle räkna? Alltså havräkning är jag sa en lista över kategorier vad är härast idrotter i hemmen. Och här är havräkning nästa härasta. Det är så här är näka anna. Och ja, man klarar att slå hjärnan fra så man vänjer sig vid att ha det så lätt. Man får ju en sån ganska trönt kända man får ju en sån expedition mot att alltså du har ilt i att person du ilt i handen och du ilt i ryggen och du ilt alla sans. Men man lär att leva med det och man lär att njuta det. För alltså
det är en så särskild fröja där ute att det vi är näck för mer än hit alltså. Det är du klarar att lära nytta där. Alltså nu är det inte så väl fyra fysiskt som du är men det är gott att identifiera med vi att man kör på adrenalin på en måte att man sätter sig på mål som man jobbar för en naga. Och det du gott att leva mindre i allt ju. Vara fri och att när man är pura fri så har man nästan för begränsningar alltså så det betyder att man måste betala för det på en måte. Så det är som oftast två som fylls just alltid. Ja. Lever till ändans den här du ser att man är ute i havet. Hur stor tutning häver tan turen till nu var det Norratlands och det var lunch. Från tutning häver som turen för det. Var pur ensamt. Det är fyra men det är pur ensamt där ute. Ja, det är nog så inte att svära vad det tutning till. Alltså det är en som glöms först för när det gör det. Så var det en gammal dreimer som jag gick inte ihåg som i Aravis som jag för det. Och så tar jag hej Görsta. Så var det faktiskt det största tomrum att natt. Så var det liot och så hej faktiskt inte att gänga på akkurat då. Och så horen i statverk här affär utåt. Tomrum efter kvargen. Kvar är det som blev veck. Det är att stämpan efter snär att man har strust och strävas för att komma alltså faktiskt ofta säger man det att till man är kommit till startlinjerna så är såna vunnit till att det är mannen som vi ska ara så aren här då ströjes vi ja det ska vara välfyra och det kostar en rikve och till att finna det rätta baten och ditt och datten så det är så ölen ex som spelar in för att du ska över släppa till startlinjerna så tar man så kommer här till så kan man börja nytta det faktiskt då. Och ja, är saknar att släppa start. Det är 100%. Så betyder det syndra att det häraste idrotten i hemmen? Absolut. Det är gott att veta att det klarar att vara vid det häraste och att ha ett hemsmed där. Det är fint. Leonus, tack för det. Vi är bra sittande. Tack, ja.